Hej! Idag ska vi prata om ekonomi och ekonomiska system. Först så börjar vi på att titta på själva begreppet ekonomi. Och ekonomi i sig handlar egentligen om att hushålla med sina pengar och resurser. Och alla pengar, lån, räntor, varor och tjänster ingår i ett ekonomiskt system. I Sverige har vi ett ekonomiskt system som egentligen kan kallas för blandekonomi. Men det finns flera olika ekonomiska system och i den här genomgången så ska vi gå igenom några utav dem. Och med ett ekonomiskt system menas på vilket sätt ekonomin i ett land är organiserat. Och de tre huvudsakliga ekonomiska systemen som vi ska prata om är marknadsekonomi, planekonomi och blandekonomi. Vi ska också nämna grön ekonomi och ändå i förbifarten så kan vi nämna självhushållning. Självhushållning i sig är väl egentligen ett äldre ekonomiskt system när var och en i hela samhället eller hela systemet sköter sin egen ekonomi genom att man odlar och fixar det man själv behöver. Man producerar det man själv behöver och så säljer man det lilla överskottet man eventuellt har. Men nu ska vi ta och titta på de här större ekonomiska systemen. Och i grunden så utgår varje ekonomiskt system utifrån tre frågor som man försöker besvara och det är vad är det som ska produceras och hur ska det produceras och för vem ska det produceras. Och först så tittar vi på marknadsekonomin och i en marknadsekonomi så är det absolut viktigaste det är att det råder en fri konkurrens mellan de olika företagen i samhället, till exempel genom pris och kvalitet, att man själva styr och ställer vilket pris man ska ha och vilken kvalitet på varorna man vill sälja. Och konkurrens mellan företag kan förklaras som en tävling mellan de olika företagen om att tjäna mest pengar och sälja mest utav sina varor. I en marknadsekonomi så säljs och köps alla varor på marknaden. Och rent historiskt kan man ju säga att marknaden är där man träffades för att sälja och köpa sina varor. Idag så är ju marknaden betydligt större än så för att vi har en global marknad idag. Vilket innebär att ja, vi kan gå till den lokala matvaruaffären och handla våra matvaror. Vi kan också gå till den lokala klädaffären. Vi kan åka till ett shoppingcenter och köpa i någon utav kläder i någon utav de större kedjorna. Men vi kan också beställa varor genom internet från andra länder och på några dagar så har vi fått hem varor från andra sidan jorden. Och det är på sitt sätt den stora marknaden, den globala marknaden, att vi kan köpa och sälja saker runt om hela jorden hemifrån. Priset på de olika varorna ute på marknaden bestäms utifrån begreppen utbud och efterfrågan. Med efterfrågan så menas det hur många som är villiga eller hur många som är intresserade av att köpa en speciell vara. Medan utbudet är hur mycket det finns utav just den varan. Och där kan man ta som ett exempel. För att i en marknadsekonomi så kan man utgå ifrån att om det finns ett stort utbud och en liten efterfrågan, då blir det ett lågt pris och ett litet utbud och en stor efterfrågan, högt pris. Under vintern till exempel, när det är kallt ute så är det inte så många som vill köpa mjukglass. Efterfrågan är låg. Medan på sommaren, när det är varmt och skönt, så är det många som vill köpa glass och då är efterfrågan hög. I en marknadsekonomi kan man säga att marknadskrafterna, det är de som bestämmer själva priset. Är det många som vill köpa en vara så är det många som försöker sälja den varan och tjäna mycket pengar på den. Om det inte är så många som vill köpa en vara, nej, då är det inte så många heller som försöker sälja den varan. Inom marknadsekonomin så var det som jag sa fri konkurrens. Men det kan också faktiskt vara så att olika företag samarbetar och bildar karteller. Vilket innebär att olika företag bestämmer priset på olika varor för att de ska tjäna pengar för dem ett så bra sätt som möjligt. Så de bestämmer vilken prisnivå det ska vara på en vara. Till exempel om vi tittar runt om i Sverige idag och man ska köpa bensin så ligger ju bensinpriset ungefär precis likadant på alla olika bensinmackar oavsett vilket företag det är som säljer. Och där kan man ju tänka till att ja, de har ju kommit överens om ungefär hur priset ska ligga. Sen är det förstås ett marknadspris världen över som bestämmer grundpriset.
Sen så kan det också vara så att inom en marknadsekonomi att det finns företag som har monopol på vissa varor. Och det är så att det är vissa företag som har rätten att sälja en speciell vara. Och i Sverige har vi ett tydligt exempel genom Systembolaget som är det enda företaget inom Sverige som får sälja starksprit till exempel. Det finns inga länder idag som är till 100% marknadsekonomi utan de flesta ekonomierna runt om i världen är blandekonomier. Om man skulle titta på en skala, om man skulle ha den skalan från att inte vara marknadsekonomi till att så nära som marknadsekonomi som möjligt, så skulle till exempel USA vara ett land som är nära att vara, eller närmast att vara en marknadsekonomi. Sedan ska vi titta på det ekonomiska systemet planekonomi. Och i planekonomi så kan vi se på en gång att det är en väldigt stor skillnad mellan marknadsekonomin. För att i planekonomin är det staten som har makten över hela marknaden och det är staten som bestämmer vad som ska tillverkas och vad som ska ges i lön och vad varor och tjänster ska kosta. Det är alltså inte en fri konkurrens som styr marknaden. Inom planekonomin så sätter ofta staten upp flerårsplaner kring till vad som ska tillverkas. Och då är det så att företagen, de måste följa de här planerna. Och oftast ägs företagen till stor del utav staten. Så det är alltså inte, tar man inte hänsyn i planekonomin på samma sätt som i marknadsekonomin till utbud och efterfrågan. Utan bestämmer man sig för att man ska satsa och producera en viss vara så är det den som gäller. Och sen så är det då staten som bestämmer vad varan ska kosta och vilka som ska få köpa den varan. Planekonomin har ofta funnits i socialistiska länder, till exempel som Sovjetunionen under Stalin och i Kina. Idag har både Ryssland och Kina lättat upp sin ekonomi. Och ser vi på de länder som kan vara närmast planekonomi idag så brukar man nämna Nordkorea och till en viss del Kuba. Sen så kan vi ta och titta på det ekonomiska systemet blandekonomi. Och i en blandekonomi har företagen ganska stor frihet, men staten har också stort inflytande inom vissa områden. Företag kan alltså både vara privata eller statliga. Och Sverige är ett bra exempel på en blandekonomi. Staten styr marknaden genom lagar och skatter och regler, men företagen får köpa och sälja ganska fritt. Samtidigt så försöker staten påverka den ekonomiska utvecklingen för att öka tryggheten i samhället. Och det innebär att staten låter ofta kommunerna eller delar utav staten ta hand om sjukvård, äldreomsorg och skolor och sådana saker för att få en bättre välfärd i samhället. Och på så sätt så styr man ekonomin till det bättre. Sen så har vi en grön ekonomi, eller alltså en ekonomi som har en inriktning på hållbar utveckling. Och det är en nyare tanke som har växt fram, som innebär att det ekonomiska systemet också ska ta hänsyn till miljön. Och man kallar det här egentligen för grön ekonomi. Och det innebär att man försöker inte bara tjäna så mycket pengar som möjligt, utan det är viktigt när man tjänar pengar och det är viktigt i det ekonomiska systemet att man också tar hänsyn till en hållbar utveckling och att man främjar miljön. Så att man kan inte tjäna pengar till vilket pris som helst, utan man måste också ta en hänsyn till miljön för att vi ska ha en intakt miljö för kommande generationer. För att främja den gröna ekonomin kan till exempel olika stater ha satt upp lagar och regler om hur mycket utsläpp varje företag får göra. Sen så är en vanlig åtgärd också att man kör hårt med återvinning med till exempel pant, glas, papper och så vidare. Man brukar också kunna ge böter och extra hårda avgifter för miljöfarliga produkter och industrier. Och med böter menar jag då de industrier som använder farliga kemikalier eller släpper ut farliga kemikalier. Och där har vi då gått igenom de ekonomiska systemen. Först marknadsekonomi, sen planekonomi, sen blandekonomi och här slutligen så pratar vi lite om grön ekonomi. Då passar jag på att tacka för mig.